mitt kök. Och jag står i mitt kök just nu. Ni står i en av många hyllor, eller man ska säga. Och så tänkte jag bara lite olika sounds. Och jag står uppe i den här videon. Jag vet att vissa tycker inte om det och vissa gillar det. Men det var det som funkade just nu. Så jag hoppas att ni kan bli lite avslappnade. Så vi först där och där vi börjar och tappar mig in på en lime. Lime är någonting som jag alltid tar hemma. Jag och min kille älskar lime i vatten eller i drinkar som vi dricker på helgerna. Helger. Och nu köpte vi lime som det var 4 för 10. Nice. Och jag spelar in och klockan är
Typ
hälsosamt. Eller så jag dricker alkohol och så. Men jag räknar kalorier. Men skitsamma, vi ska inte prata om det. Och det här är en ny smak som heter chili. Cream cheese. Het och svalkande smak. Det låter spännande att det är både het och svalkande. So.